Lundgren. Ja, jag är alltså själv gammal lastbilschaufför. 30 år har jag som bakgrund i yrket. Och har en hel del synpunkter på inte minst järnväg och lastbilstransporterna då. Det EU har medfört framförallt för oss i Sverige vad det gäller vägtransporterna, det är en försämrad situation för inte minst svenska åkeriföretag genom cabotageförordningen. Och skulle man införa en totalt fri marknad så är jag rädd för att det skulle innebära dödsstöten för många svenska åkerier. Det är till och med så illa att Green Cargo som fraktar gods på järnväg i Sverige nu har aviserat att man under kommande 2-årsperiod kommer att parkera 120 lok och friställa 600 anställda. Då man inte kan konkurrera med alla forna öststatsbilar som konkurrerar ut svenska företag genom att använda sig av rena slavlöner i skydd av cabotageförordningen. Cabotaget är en katastrof, anser jag, som överhuvudtaget inte behövdes. Jag har själv 10 års bakgrund som just utlandschaufför. Och det kan jag säga, vi körde aldrig utan last på bilarna hem till Sverige igen. Alla åkerier hade etablerade samarbetspartners över hela Europa. Och för just Sveriges del så är det av yttersta vikt att bibehålla och helst utöka både längd och vikt på våra lastbilar för att få energieffektiva och miljövänliga transporter. Mer gods på varje bil är ett måste för att inte öka antalet bilar på våra vägar. Sverige har redan en utbyggd infrastruktur för att hantera de här stora fordonen. Det är inga som helst bekymmer att ha dem på vägarna. Där vill jag ställa en fråga då. Hur kommer man att agera för att se till att vi som ett medlemsland får behålla just våra specifika regler på stora, tunga, långa lastbilar? Och sen vill jag gå över på järnvägspaketet som jag också anser en katastrof som vi redan sett effekterna av i Sverige sedan privatiseringen genomfördes. Ni framhåller det ofta som ett gott exempel, Sverige och England. Men allt handlar om att göra så stor vinst som möjligt till så låga kostnader som möjligt för de privata entreprenörerna som har fått avtalen. Från att ha haft en fungerande och tillförlitlig järnväg har vi nu en situation där bristande underhåll och jakten på vinst innebär att man har stora problem med tillförlitligheten. Har man en bestämd tid att vara på till ett möte, då väljer man hellre bil eller flyg för att vara säker på att komma i tid. Och nu pratar vi då fortfarande om sommartid. Så vi börjar prata om vinter, då är det fullständigt kaos med inställda tåg som är med mer regel än undantag. Detta kaos vill man nu implementera i resten av Europa. Jag är ledsen, men jag har sett effekterna av denna privatiseringen och jag är inte imponerad. Menar ni på fullt allvar att ni ska införa detta i resten av Europa också? Tack.